Hej, alltså här är jag i mitt uterum. Som ni har sett så ska jag leka fjortis här idag. Jag har lite tråkigt så ja. Ja. Idag har jag varit med många killar och min bästa, min BFF, Moa. Hon är jättesam mot mig, alltså hon är verkligen bäst. Ja, min syrra kom hem idag, hon har flyttat hemifrån till Stockholm och så kommer hon hem nu över påsk. Och ja, det var lite kul då. Så vi har ätit lite vietnamesiska vårrullar. Och nu så skulle jag lyssna på Om jag var en turk eftersom att jag har haft den i mitt huvud hela dagen. Så nu lyssnar jag på den och så kollar jag på lite video på mig själv på YouTube. Så jag tänkte jag vill göra ett till och ladda upp. För det hade varit lite kul. Jag tror jag ska ladda upp något klipp när jag sjunger sen. För jag tyckte det hade varit lite roligt fast jag sjunger jävligt fult. Ja, jag är slut med Erik, som ni vet. Vänta. Va? Det var min mamma som jobbar. Hon vill att jag ska göra kaka nu. Så jag måste tyvärr dra. Men ses, hej då!